Game Gamer. I det stora röda huset nere vid ån, där bor Madicken. Ja, egentligen heter Madicken Margareta. Men när hon var liten kallade hon sig själv Madicken. Och fastän hon nu är stor och nästan 7 år heter hon fortfarande så. Madicken har just vaknat den här morgonen och vet genast att det här är inte en vanlig dag. På Junibacken händer det alltid roliga och oväntade saker. Som den där dagen då Madickens syster Elisabeth råkade pilla in en ärta i näsan. Eller då hon och Elisabeth och Mia fick pipper, alltså löss. Och Alva var tvungen att tvätta deras hår med sabbadillättika. Men den här morgonen har Madicken just klivit upp och känner att det kommer bli en speciell dag. Åh, en sån härlig morgon. Jag känner livet i mig. Du är inte klok, Madicken. Du bara sover och sover. Du skulle inte ens höra om det kom en... om det kom en kannibal. Skjutsingen. Lortjänta. Fy hunden. Snorunge. Vad gör du där inne, Elisabeth? Jag svär. Svär? I garderoben? Ja, annars kan ju någon annan höra, fattar du väl. Jänta. God morgon på dig, din skjuvsovare. Hej, Abbe. Vad ska hända idag då? Ja, vet inte. Antingen så går vi ut på utflykt och spelar brännboll. Eller så kan vi gå till Vebon och hoppa med paraplyt. Ja, eller också kan du komma med mig så kan vi gå på äventyr. Ja, jag måste nog fundera lite på det. Vad tycker du? Välj vad vi ska leka med. Fadriken. Din fähund. Fadriken. Din fähund. Lortjänta. Vad kul! Brännboll! Elisabeth, följer du med? Jag kommer. Då syns vi lite senare. Och vad roligt att spela brännboll. Det har sett fram emot länge. Ja, jag är glad att jag fick följa med också. Du får alltid följa med, Elisabeth. Du är så bra på att hålla reda på poängen. Ja, det har du minsann rätt i. Jag är nog bäst i världen på poäng. I det här spelet ska jag försöka hjälpa mitt lag att vinna över det andra laget. Det är inte så svårt. Det gäller att försöka sikta rätt och springa runt banan så fort det går. Om man gör extra bra saker så kan man få extra poäng. Eller hur, Elisabeth? Japp. Springer man runt banan efter man har slagit får man poäng för frivärv. Det är mycket bra. Hur får det andra laget poäng? Om de tar en lira, då får de poäng. Eller om de bränner den. Bränner? Ja, om de kastar bollen till brännaren innan du har hunnit fram till en kon, då bränner de hundarna av dig. Då får de poäng. Ja, just det. Det måste man passa sig för. Dags att börja! Just det. Det finns 2 typer av brännbollsracket. Dels ett större som är lite lättare att slå med. Sen finns det ett runt racket som är svårare. Men får man till en träff så flyger bollen mycket längre. Vilket kan vara bra om man vill få till ett frivarv. Just det. Okej, då börjar vi. Lycka till. Vilken träff. Heja! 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 Frivarv! Bränn! Härligt. Frivarv, härligt. Många fina poäng. Nu är det min tur. Där tog de en lira. Nu får de extra. Bränn! Wow, kolla på den. Bränn! Aj, miss. 2 slag kvar. Lyckas.
Lyra, nu får de extra poäng. Bränn! Nu är det min tur! Bränn! Passa, passa! Bränn! Nästa spelare. Passa, passa! Bränn! Bra gjort! Bra slag! Bränn! Du blev bränd! Aj då, där brändes det. Poäng till utelaget och så får man backa till konen innan. Fy! Nästa spelare. Lyra! Bränn! Wow, kolla på den! Skynda, bränn! Bränn! Härligt! Nästa spelare. Skynda, bränn! Bränn! Nästa spelare. Skynda, bränn! Bränn! Bra gjort! Dags att byta. Nu får de som varit ute vara inne. Nu ska vi försöka ta lyror. Ja, och bränna dem när de försöker springa. Aj, miss. Två slag kvar. Bra slag! Vilken träff! Bränn! Nästa spelare. Bränn! Du blir bränd. Min tur! Bra slag. Bränn! Du blir bränd. Min tur! Bränn! Nu är det min tur. Aj, miss. Två slag kvar. Wow, kolla på den. Bränn! Aj, miss. Två slag kvar. Lyra, vi får extra bränn. Poäng. Aj, miss. Två slag kvar. Bränn! Vilken träff!
Bra slag. Aj, miss. Två slag kvar. Miss. Ett slag kvar. Skynda, bränn! Skynda, bränn! Nästa spelare. Bra fångat! Extra poäng till oss. Dags att byta igen. Vilken träff! Heja! Bränn! Nu är det min tur! Skynda! Bränn! Bränn! Du blev bränd! Heja! Bränn! Härligt! Nästa spelare. Wow, kolla på den! Bränn! Nästa spelare. Bra slag! Heja! Heja! Flyvar! Bränn! Du blev bränd! Bra gjort! Frivarv! Härligt! Många fina poäng. Nästa spelare. Wow, kolla på den. Skynda, bränn! Bränn! Du blev bränd! Vilken träff! Bränn. Härligt. Bränn. Bra gjort. Nästa spelare. Lyra. Bränn. Heja! Bränn! Du blev bränd! Nu är det min tur! Passa! Passa! Bränn! Du blev bränd! Dags att byta igen. Bra slag. Skynda, bränn! Bränn! Du blir bränd. Nästa spelare. Aj, miss. Två slag kvar. Bränn! Wow, kolla på den. Bränn! Nästa spelare. Fort, kasta till mig! Bränn! Du blir bränd. Min tur! Aj, miss. Två slag kvar.
blir bränd. Nu är det min. Lybren. Aj, miss. Två slag kvar. Bränn! Så där, nu har alla i innelaget blivit brända. Vinner vi då? Nej, men de får inte fortsätta inne. Då ska vi se vilka som vann. Titta vad mycket poäng vi fick. Vi vann. Åh, vad roligt, vi vann. Det var minsann bra jobbat av oss. Ja, verkligen. Jag tänker spela en gång till. Ja, det gör vi. Jag börjar slå. Okej, du vill spela mot en kompis. Jaså, du vill spela själv. Hej, vad har ni gjort? Jag spelar brännboll. Det var jättekul. Nästa gång vill jag vara med och spela, inte bara räkna poäng. Någon måste ju räkna poäng och det är du så bra på. Men jag vill vara med och spela. Pissbott. Vad tycker du vi ska göra? Fasingen. Ja, vi går till Vebon. Då ska du få se vad jag har byggt åt dig, Madicken. Jag kommer också. Hej, Abbe. Hej, Madicken. Minns du när du hoppade ner från Vebon för ett tag sedan? Ja, jag fick hjärnskakning. Och hamnade på sjukhus. Tokiga, Madicken. Hoppa med bara ett paraply. Men nu, förstår du, nu har jag byggt det här paraplyet åt dig med motor. Nu kan du hoppa hur mycket du vill utan att du gör illa dig. Är det verkligen sant? Åh, Abbe, vad du är snäll. Prova får du se. Jag kastar upp lite nybakade sockerkringler i träden. Så får du åka runt med paraplyt och försöka fånga så många du kan. Får vi äta dem sen? Nej, hej du. De där kringlerna ska vi sälja på marknaden. Men om du är riktigt snäll kanske jag kastar någon till dig sen. Ja, snälla. Jag startar från taket. Är du redo, Madicken? Tänk på att bensinen till motorn bara räcker en stund. Försök att fånga så många kringlor du kan. Jag är redo. Jag med. Ja, jag ser det. Då börjar vi. Bra, Madicken. Oj, oj, oj! Kom igen nu, Madicken. Dags för en stor kringla. Snyggt! Bra! En till! En till! Oj, oj, oj! Nu kommer en jättekringla! Tjoho! En kringla till dig, Elisabeth! Dags för en stor kringla. Oj då, soppatorsk.
Det var jättekul och lite läskigt. Och se hur många kringlor du fått ihop. Duktigt, Madicken. Du tog rätt många kringlor. Kolla, du slog rekord. Ska vi prova en gång till? Ja, det gör vi. Okej, jag springer upp på taket. Ta kringlorna innan de ramlar ner. Jag är redo. Ja, jag ser det. Då börjar vi. Nu kommer en jättekringla. Bra. Bra, Madicken. Mera. En kringla till. Bra. Bra, Madicken. Mera. Bra. En till. En till. Tjoho! Dags för en stor kringla. Här får skit. Tack så mycket. Klicka med musen för att dra igång motorn. Hoppsan! Här tog visst bensinen slut. Ha, vad spännande det var! Och se hur många kringlor du fått ihop. Nej men se där, rekord! Så många kringlor har ingen tagit. Bra jobbat! Ska vi prova en gång till? Ja, det gör vi. Okej, jag springer upp på taket. Hoppas att du gillade paraplyet. Vi ses! Var det kul att flyga med paraplyet? Jättekul! Vilken utsikt man har! Kan man få smaka en kringla? Nej, de som är kvar ska jag sälja på marknaden. Välj du vad vi ska göra? Härligt, äventyr ska det bli. Men vi kan bara göra det då det är kväll. Okej, men Elisabeth, du får stanna hemma. Nej, fy vad orättvist. Men vi syns om morgon bitti. Tjenare, Madicken. Hej, Abbe. Så du är sugen på lite äventyr, du? Kanske vill du ta och leta efter lite kosing? Kosing? Jajamän, här ute i trädgården så har min gamle högvördige farfars farfar gömt en massa kosing. Varför då? Jo, förstår du. Han var greve och hade så mycket pengar så det inte fick plats i alla banker i stan. Tror du pengarna finns kvar? Det kan du ge dig på. Men för att få fatt i kosingen behöver du ledtrådar för att hitta var han har gömt dem. Ska jag leta efter pengarna? Ja, visst. Du är väl inte rädd, va? Nej då. Bra! Det här är den första ledtråden. Om du hittar rätt ställe får du använda spaden för att gräva upp nästa ledtråd. Till slut kanske du hittar kosingen. Lycka till! Okej, tack. Och du, det är bäst du snabbar på så inte greve kråk kommer ifatt dig. I så fall vet man inte vad som kan hända. Va? Vem? Greve Abbe Nilsson Kråk
Min farfars farfar. Det finns de som sett honom spöka omkring här. Nosandes efter klåfingriga madicker som letar efter kosing. Det är inte sant, va? Vi får väl se. Lycka till, madicken. Okej, tack. Du får hjälpa mig att bestämma var vi ska gå. När jag stannar så gräver jag. Försök att lista ut med hjälp av ledtråden var vi ska gräva. Under ledtråden finns det en mätare som visar hur nära vi är. Jag tyckte jag hörde något. Nu bränns det. Nu är vi nära. Det känner jag. Jag tror att det är här någonstans. Titta! Kosing! Vi har ett kosing! Jag måste springa och visa Abbe. Du kanske vill ut och leta efter lite mer kosing. Ju mer du får tag på, desto bättre. Ja, kanske det är jag. Jo, jag provar igen. Lycka till! Akta dig för greve kråk! Det känns lite läskigt att gå ut på natten så här. Rör inte min kos! Fy vad läskigt! Det är kråk för nästan fatt i mig. Alltså, farfarsgubben kom i fatt dig, minsann. Nu vill inte jag leka längre. Nu vill jag hem. Ja, men vi måste titta på hur mycket kosing du fick ihop först. Okej. Oj, vad bra, madicken. Så mycket pengar har du aldrig fått ihop tidigare. Nu går jag hem och lägger mig. Hej då, Abbe. Sinsimon, madicken. Hej, madicken. Ska vi ut ikväll igen? Ja då, fast det var lite läskigt. Vadå? Vad var det som var lite läskigt? Jag gillar läskiga saker. Kan inte jag få följa med ikväll? Du är för liten för det. Jag är inte alls för liten. Snorung. Vad tycker du vi ska göra? Fy hunden! Okej, ha det så bra. Vi ses snart igen. Hejdå! Tjenare!